Får inte se så glad. Ja, oh, det får du. Yes, Glenn. Vi började dagen rätt tidigt. Vi hämtade dig vid 7-tiden för lite frukost. Berätta lite vad vi har gjort idag. Ja, frukost har varit 7:15 typ. Ja. Och sen gym 8. Ja, tidig refräng idag. Ja. Är du morgontrött eller? Ja, ibland. Eller det beror på lite. Det beror på lite hur man somnar i kvällen också. Fått en kaffe i det. Dricker du kaffe? Ja, inte så mycket faktiskt. Har inte lärt dig det? Nej, inte riktigt. Jag börjar lära mig mer och mer. Ja. Men det har gått genom fika ibland. Så. Det kommer. Det kommer med åren. Ja. Nej, jag är inte så jättemorgonpigg faktiskt. Det ska jag inte skryta om. Fint med lite frukost nu. Ja, hungrig är jag i alla fall. Ja, men det är bra. Det brukar jag vara. Vad står på schemat idag då? Gym nu, klockan 8. Ja. Och sen är väl ispass 9:30 eller någonting. Och sen har det ett ispass till eftermiddag. Okej. Okay. Fullt upp. Gick VO2 igår fast? Jo, men det jag förbättrar mig i alla fall från förra gången. Ja. Men jag har ju inte överdrivet bra resultat. Och inte löpsteget. Nej, exakt. Jag är väl bättre annat i gymmet liksom. Men nej, löpningen är inte min främsta styrka. Det är nu på morgonen din bästa gren kommer. Ja, förhoppningsvis. Alltså, man önskar att man kunde vara bra på löp också, men tyvärr så får man inte alla generna. Brorsan, är han bra på löpa eller? Alltså nej, egentligen inte. Vart spelar han nu? Är han i AL? Ja, AL. Rockford. Ja. Chicagos farmalag. Men han har varit upp och ner lite eller? Ja, han var ju uppe för 2 år sedan när han spelade ändå halva året. Ja. Men sen förut så fick han ingen chans. Men vi får se i år här då. Det har gått hyfsat för honom i början i alla fall. Ja, kul. Men nu har han dragit på sig en skada. Okay. Han är på väg tillbaka i alla fall. Så. Har ni nära kontakt eller? Jo, men det har vi faktiskt. Och sen... han har varit nyligen farsa också nu. Ja, så, vad kul. Ja, så... Vad är du då? Farbror? Farbror, ja. Va? Farbror Glenk. Magiskt. Ja. Det här är faktiskt speciellt så... Jag förstår det. Men är ni nära ja, varandra eller? Ja, väldigt nära. Det är egentligen hela familjen. Ja, vad kul. Här. Jo, men så det är väldigt skönt. Åker de över hela familjen där? Ja, morsan och farsan åker över nu här efter jul. Och sen med syrran och hennes pojkvän. Ja. Och sen min äldsta brorsa kommer åka i vår här, tror jag. Ja. Så de har väl åkt över allihopa antingen under jul eller sen vid vår. Vad tror du? Tror du vi får böter här om vi står här? Har du körkort? Nej, jag har inte körkort faktiskt. Då litar inte jag på dig. Nej, jag frågar inte dig. Noll koll. Warm-ups, mobility. Elasticity work, we find a space where we can do it, like we've been doing with the team. You can do it by yourself. You don't have to do it in the group. You do it by yourself, you know the drills. If you don't know them, you talk to me. Next thing after that, it's the depth jumps. We go 2 sets, 4 jumps on this one. 2 times 4. On the bench, you don't need to have the big plinth or the hurdle stuffs. After that we're gonna do the contrasts. Ja, vi körde lite power testing. Och sen fick jag göra ett hopptest eftersom jag åker då. Ett så här vertikal hopptest. Så det var inte så mycket egentligen idag på gymmet, men är det någon stanna i botten här? Nej. Nej, vi skulle bara vänta. Ja. Men inte att du blir så här, du ska inte ner och så ska du trycka igen, utan du kommer ner och du ska starta här. Fånga lite. Ja, och sen följer du med ner. Så hämtar du trycket.
Så du stannar ju aldrig av någonstans. Utan du ska liksom bygga upp elasticiteten i det. Och försöka hitta så att hålla armarna framåt. Så när du kommer ner så kommer armarna hamna bakåt. Och sen drar du på som sattmäsket rakt upp i taket. Så mjukt och fint ner. Trycka! Oh jävlar! Bra. Nej. Aha. Inte nöjd. Det är en trög start alltså. Ja. Kan man vara ibland. Vad vi sa där? Bra del. Men du har ju västar för fan. Va? Du har ju västar. Jag tror jag har sett på västar. Är du mickad? Jag är mickad. Är du också mickad? Va? Jag får se. Då får jag ju massa ljus i ditt här. Och börja prata om våra hemligheter. Ja, precis. Det var det jag tänkte skulle komma fram. Då har du ju händerna på höfterna där då. Här? Ja, så är det ju bara snabbt ner och hämta fort. Är det bara så? Ja. Bara snabbt ner och så trycker du som satan och hänger kvar där uppe. Bra. Första. Så tempo ner, så verkligen sträck ut höften där uppe. Kom igen. Bombar vi. Så ja. Nej, nu fick jag bort. Vad var det då? 43,6. Ja, bra. Vi tar en till. Ja, vi tar, en till. Sen väntade ett ispass, lite tävlingar och sådär, det var det. Nej, det var kul. Alltid kul att tävla liksom. Kul att, med lite så här små spel, ett mot ett och sen var det två mot två och sen tre mot tre också. Det var lite små övningar emellan. Och sen så avslutade vi lite med skridskor. Idioten. Nej! Jobbigt när det är landslagsuppehåll och så här, då tuggar ni på lite med extra skridskoåkning. Ja, det blir lite i alla fall i slutet av slutet av träningen bara för att bibehålla liksom skridsko och styrkan och det liksom så. Sen har du käkat lunch nu där uppe och i eftermiddag väntar ytterligare ett ispass. Nu blir det mer fokus på teknik. Nu ska jag vara lite lugnare i alla fall, så är det bara en halvtimme, 40 minuter på is där, så det blir det lugnare i alla fall. Du åker iväg på torsdag morgon med landslaget. Hur känns det? Nej, det ska bli mäktigt faktiskt. Det är en riktigt rolig resa som väntar här. Det är spännande. Hur kommer de närmsta dagarna se ut här när du åker på torsdag morgon? Vad väntar för dig då? På torsdag är det bara samling, så är det någon presskonferens tror jag. Och sen var det inte så mycket egentligen den dagen. Sen reser vi väl hela fredagen. Och sen på lördagen så börjar vi med träningarna och det. Och sen så tror jag vi tränar tre dagar eller någonting. Och sen så är första träningsmatchen mot Danmark tror jag.
Truppen ska ju bantas ner lite. Vad tror du om dina chanser? Nej, men man vill inte tro för mycket. Liksom, så här. Man, det är hård konkurrens. Liksom, men jag kan gå in och visa vad jag kan. Liksom, så, sen är det inte så mycket mer att göra efter det. Liksom. Sen får man bara vänta och se. Liksom. Jag vill inte tro för mycket, men, nej, men det känns väl ändå bra. Liksom. Är det en pojkdröm som skulle gå i uppfyllelse om du får vara med och spela JVM? Ja, absolut. Man har alltid suttit och kollat liksom, på JVM när man varit mindre. Liksom. Det är otroligt mäktig upplevelse, tror jag. Och så, framförallt också när det är på andra sidan i Nordamerika. Jag tror det blir en helt annan stämning när det är liksom fullsatt. Nästan en, vad är det, 18 000 nästan där. Så, det är otroligt mäktigt och jag är absolut en barndomsdröm som går i uppfyllelse. Du har brorsan över på andra sidan. Kommer han vara på plats någonting? Ja, jag tror inte det faktiskt. Han har ju matcher där också runt nyår, julafton där. Så tror tyvärr inte han hinner över. Så jag får vänta till april och mars. Där. Men mamma och pappa åker över och kommer finnas på plats? Ja, de kommer åka över först till brorsan efter julafton precis. Och sen så om jag kommer med till turneringen så kommer de åka över det. Vad tror du om Sveriges chanser i ett junior-VM? Jag tror det är absolut väldigt stora, alltså bra chanser. Liksom, talangfullt lag, både med bredd, jag tycker det är bra bredd liksom, och sen höga toppar liksom, i offensiven. Bra backbesättning också tycker jag. Så jag tror det är väldigt bra chanser tycker jag. Och sen, men det är kort turnering, liksom, mycket kan hända. Så, nej, men det ser bra ut i alla fall.